Välkommen till denna trevliga femrummare på 118 kvadratmeter. Lägenheten erbjuder dubbla balkonger, två badrum och fina sällskapsytor i hörnläge. Det rymliga vardagsrummet badar i ljus och har ett öppet samband in mot köket. Här kan du njuta av den sena kvällssolen då balkongen ligger i västerläge. Det stora sovrummet är hela 17 kvadratmeter med både klädkammare och utgång till ytterligare en rymlig balkong i hörnläge. Balkongen är vänd mot söder, vilket innebär att du kan njuta av solen från morgon till kväll.